Kosovare Asllani ska snart checka in på planet i Brasilia. Vad har du funderat på sen matchen igår? Ja, jag har inte funderat så supermycket nu. Det har varit så mycket sen vi kom hem. Vi kom hem i natt och sov bara några timmar sen upp så klockan 7 i morse. Men det är klart att det är en väldigt tuff förlust. Det finns ingenting mer att säga, men ja, vi är fortfarande med i turneringen och det är inte så att vi har förlorat hur många matcher som helst, utan det är en match på hela året, tror jag till och med. Så nu får vi ta oss igen och full fokus på tisdagens match mot Kina. Du, alltså personligen, går det att sätta någon nivå på besvikelsen efter matchen igår för dig att råka ut för en sån här käftsmäll som man kanske kan kalla det? Alltså det är väldigt tufft, man alltså när vi skulle gå in och spela matchen, jag njöt för jag tyckte det skulle bli så jäkla kul att spela inför det 60 000 och så får vi en sån match. Det är klart att det är jävligt tufft om man säger så, men samtidigt vi kan fortfarande bli två i gruppen. Vi möter Kina på tisdag, förhoppningsvis vinner vi den och går vi till kvartsfinal. Hur mycket har du tänkt på det där läget efter vad det var, 5-6 minuter? Ja, det är klart. Alltså, hade jag gjort mål där, det säger jag, då hade det blivit en annan match, tror jag. Men vad ska man göra? Sånt händer och oavsett så måste vi... Det är inga individuella prestationer. Igår var det hela laget och det är klart att jag gärna hade satt den chansen, helt klart. Vad kan du lova de som börjar tvivla på er hemma inför matchen nu på tisdag natt, svensk tid? Nej, att vi ska vinna den. Så är det. Det finns ingenting annat. Vi ska göra allt vi kan för att ta oss i kvartsfinal och jag hoppas folk fortfarande stöttar oss. Även fast att, som sagt, alltid i motgång så börjar folk tvivla. Men för oss, jag tycker ändå att vi har en bra känsla i gruppen och vi måste visa det på planen också. Sista frågan. Kina, vad säger du då? Spontant som motståndare? Ja, det kommer bli en tuff match. Det finns inga lätta matcher i slutspel, så det kommer bli en riktigt tuff match och det är tredje matchen, så vi måste verkligen höja oss om vi ska vinna.